Vi får mycket frågor kring hanteringen av utländska idrottare i Sverige. Det är många regelverk som träder in och det som gäller för andra personer som bor i Sverige gäller kanske inte för en idrottare eller dess familj som är här en kort tid. Vi arbetar kontinuerligt med rådgivning i spelarfrågor. Vi får ofta frågor om kan vi inte hålla en kurs för personal för att kunna hantera kontraktsfrågor med utländska idrottsövare på ett effektivt sätt. Men också kunna försöka få koll på den praktiska hanteringen kring sådana anställningar. Vad gäller om man ska öppna bankkonto, hur funkar personnummer och har man egentligen rätt till sjukvård? Utbildningen har en unik mix av skatt och praktisk hantering som ger deltagaren dels insikt i de skatteregler som är aktuella att beakta vid förhandling och tecknande av kontrakt med utländska idrottsövare. Dels en grund för att praktiskt administrera anställningen med skatteregistrering, migration, försäkringar med mera. Vi som håller kursen har många år erfarenhet av att bedöma kostnads- och skatteeffekter av ett kontrakt och hur avtalen ska utformas för att så effektivt som möjligt kunna hantera klubbens kostnad för kontraktet. Vi vet också vilka praktiska frågor som brukar uppkomma kring idrottaren, dennes familj och hanteringen kring det här. Samtliga deltagare på kursen erbjuds som en del i utbildningen dessutom ett kostnadsfritt uppföljningsmöte med en av våra rådgivare för att få chans att vidare diskutera de här frågorna och klubbens hantering. Många gånger när man har deltagit på en utbildning så kommer man en hel del frågor upp i efterhand och vi vill ge deltagaren chans att lyfta dessa i lugn och ro. Och egentligen alla som arbetar i processen kring utländska idrottare. Det kan vara företrädare för klubbar, elitorganisationer eller agenter som hjälper idrottare. Vi tror framför allt att sport- och ekonomichefer och annan kanslipersonal är intresserade av att gå kursen. Många kan säkert vara relativt nytillträdda på posten, men vi tror även att du som har jobbat en längre stund med det här kan se utbildningen som intressant. Du kan få en samlad bild av frågorna och kanske specifikt hur man kan arbeta på att minska kontraktskostnader genom en effektiv uppbyggnad av kontrakten.